My Martens från serien Ensam mamma söker vägde 100 kilo efter sin graviditet. Nu berättar hon om sin långa viktresa och den tuffa rehabiliteringen efter bukoperationen. My Martens skriver på sin blogg att hon skämdes över sin kropp efter graviditeten men att det hela vände när hon började träna. Men trots träning och bättre kost kände My Martens att hon inte riktigt kunde ta i så mycket som hon ville när hon tränade. Till slut vände hon sig till en läkare som konstaterade att hennes bukmuskulatur var sprucken cirka 6,5 centimeter. Lösningen blev en bukoperation och My Martens skriver att hon var sängliggande i två veckor under rehabiliteringen. Idag mår My Martens bra. Hon skriver att träningen och operationen har gett henne både självinsikt och självförtroende.